Hej, välkomna ska det vara till körkortssidan.se. Här hjälper vi er att ta körkortet snabbare, enklare och billigare. Lyssnar du inte på körkortsljudboken så gör det nu. Du kan lyssna helt gratis på alla 42 kapitel på Spotify och där poddar finns. Jag heter Vett Oskar och jag sitter här på Gabriels trafikskola i centrala Stockholm och spelar in efter stängning för att hjälpa er att ta körkortet. Och det här är avsnitt 38 utav 10 stycken körkortsfrågor. Har du missat alla tidigare 37 avsnitt så finns det en spellista här på YouTube i beskrivningen. Så klicka på den så kommer du att kunna se alla tidigare avsnitt. Frågorna den tar vi från körkortssidan.se, men vi lägger ut en fråga varje dag klockan 12 som ni kan svara på. Och svaret finns inte där, utan det kommer här på 10 stycken körkortsfrågor. Och vid varje svar så väljer en också som har svarat rätt. Kul va? Så väldigt interaktivt, och det är så man också lär sig mycket bättre körkortsteori. Men idag så har vi kommit ganska långt här på Instagram, så vi ska faktiskt ta frågorna idag från körkortssidan.se. Och innan jag går in på frågorna så vill jag visa er faktiskt en liten förhandsvisning utav nya körkortssidan.se, och den kommer att lanseras om kanske en månad, vi får se. Jag kommer meddela er i god tid. Och som ni ser här så är det en stor designuppgradering, men också väldigt mycket mer som är mycket mer användarvänligt för er, som jag har hört er feedback om. Och det här har vi byggt om från grunden, där ni inte bara lär er snyggare och mer användarvänligt, men också som bygger runt sociala funktioner där ni kan hjälpa varandra. Men om ni kikar här till exempel, så går man in på kursen steg för steg. Och det är snyggare interface, och bara det att du under natten kan slå på dark mode och kan plugga så här är nog väldigt skönt för många under kvällen. Och teorivetteproven är mycket snabbare, och resultatet visas mycket mer användarvänligt i slutet. Om vi går vidare så kommer det bland annat finnas funktion för grupper. Där till exempel alla ni som kanske pratar i andra språk kan samlas och diskutera. Och forum kommer också finnas, till exempel svenskt forum eller engelska forum. Vi kan lägga till fler, arabiska forum och grupper där ni kan diskutera och hjälpa varandra. Och det kommer komma många fler funktioner som ni kommer att upptäcka lite senare. Men hörrni, nog om det. Vi börjar med fråga nummer ett, och den lyder: vad betyder lampa nummer 5? Här har vi den. Är helljuset påslaget, är parkeringsljus påslaget, är bromsljus påslaget eller är din bakljus påslaget? Och den betyder ju att din bakljus är påslaget. Och när vi tar frågorna från körkortssidan.se så kan vi inte ta en vinnare, för att som jag sa, det är slut med frågor, så att när det fylls på körkortssidan så tar vi frågorna därifrån igen. Ska vi se. Du ska sälja ditt registrerade fordon till någon annan. Vem eller vilka behöver skriva under anmälan om ägarbyte? Nya ägaren, jag den gamla ägaren eller jag den gamla ägaren samt den nya ägaren? Och här är rätt svar: jag samt den nya ägaren. Och när man gör ett ägarbyte så måste man meddela det senast efter 10 dagar till Transportstyrelsen. Men glöm inte att om du köper en bil så måste den vara försäkrad på en gång. Annars så får du inte köra bilen. Vilka ämnen är ett resultat av fordons avgaser och som är dåliga för miljön? Syre och kväve, helium, svaveldioxid och koldioxid, eller koldioxid, kolmonoxid samt kväveoxid. Och här är ju rätt svar koldioxid, kolmonoxid samt kväveoxid.
Koldioxid är ju det ämne som mest påverkar växthuseffekten. Och kolmonoxid samt kväveoxid är ju de ämnen som försämrar människans bland annat arvsanlag och andning, men som även försurar och övergöder naturen. Nästa fråga då. Vilken är mest skonsam mot växthuseffekten? Är det naturgas, biogas, bensin eller diesel? Och här är rätt svar biogas, för det är ju en gas som är producerad utav naturen och den påverkar faktiskt växthuseffekten minst. Vad stämmer bäst överens med mogna förare? De tar långsammare beslut, de lyssnar för mycket på passagerare eller de är flexibla i sina beslut. Mogna förare, inte de som är över 75 år, för de har faktiskt samma dåliga egenskaper som väldigt, väldigt unga förare och hamnar väl i väldigt många olyckor. Men mogna förare, kanske förare som kanske är 45 år, de är mer flexibla i sina alltså beslut. Och det kommer ju givetvis med erfarenhet när man kör bil. Bland annat så är man inte lika fäst med blicken i trafiken som väldigt många nya förare är. Mogna förare är mer flexibla i blicken och i och med att de har mer erfarenhet så kan de reagera bättre på väldigt många situationer. Vad stämmer om personer med dålig självkänsla i trafiken? Det är sämre förare, det står sämre emot grupptryck eller det har mer prestigetänk? Här är rätt svar att det står sämre emot grupptryck. Personer med dålig självkänsla litar mindre på sina beslut eller hur man själv tänker och känner och känner att man kanske behöver lite mer bekräftelse utav andra för sina beslut. Och därför, i och med att personer med dålig självkänsla står sämre mot grupptryck, så är man mindre resistent mot när människor kanske uppmanar en att köra fortare eller att kanske köra bil när man kanske har druckit någon öl. Så det står sämre emot grupptryck. Du bestämmer dig plötsligt för att köra till Sundsvall istället. Får du byta körfält till påfarten? Här ser ni en väldigt speciell väg här som är i Gävle faktiskt. På den här vägen så kör man mot Stockholm och på den här vägen då kommer mötande fordon. Ser ni här att den varnar dig för den här filen. Men vill du åka till Sundsvall så måste du ta avfarten här. Och du ser att du kör på den mittersta filen och du upptäcker plötsligt att du vill åka till Sundsvall. Du upptäckte lite för sent, men det är ändå inte så sent att du kan ta avfarten. Så alternativen här är ju ja, om det kan göras säkert. Eller ge, men bara i nödfall. Eller nej, vänd på lämplig plats. Och här är det svar ja, om det kan göras säkert. Så det är klart att du kan göra det, men kolla bakom dig och se till så att du kan ta av på avfarten på ett tryggt sätt. Vad är maxhastigheten en lätt lastbil får köra på motorväg? 90, 100 eller 120 km i timmen? Och det här är ju en lätt lastbil och därför får de köra enligt hastighetsbegränsningen ute på vägarna. Och i Sverige så får man max köra i 120 km i timmen och därför får en lätt lastbil max köra i 120 km i timmen. En person blöder kraftigt från underbenet efter en allvarlig olycka. Hur ska du agera? Lägga tryckförband samt se till att benet ligger högt samt huvudet lågt. Eller lägga tryckförband samt se till att benet och huvudet ligger högt. Eller lägga tryckförband samt se till att benet och huvudet ligger lågt. Och det här är ju väldigt viktigt att kunna känna till. Och det här är en av anledningarna till varför man inte ska ha ytvetinlärning. Det här är ju väldigt viktigt att kunna om du hamnar i en situation som kräver att du kan det här när det handlar om liv och död.
Och här är rätt svar att lägga tryckförband samt se till att benet ligger högt samt huvudet lågt. Och om vi går in på 1177s hemsida så står det varför. För att minska blödningen ska den blödande kroppsdelen hålla så högt över hjärtats nivå som möjligt. Om det blöder mycket är det bra om den skadade ligger ner, helst med huvudet lågt och benen högt. Det blod som cirkulerar i kroppen rinner då lättare tillbaka till hjärtat så att det kan pumpas vidare, bland annat till hjärnan som inte klarar sig utan syre. Sista frågan då, vad är vanligaste orsaken till att man krockar med en älg? Låg hastighet, hög hastighet eller man förväntar inte sig vilt på vägarna och är inte redo? Och här är rätt svar, hög hastighet. Man kör för fort och dyker upp en älg så har man en för lång stoppsträcka. Så det här är extra viktigt när du ser en varningsskylt för älg, att man definitivt håller vet, hastigheten så att man hinner reagera och undvika en allvarlig viltolycka. Hörrni, det var 10 stycken körkortsfrågor. Det här var avsnitt 38. Har du missat alla tidigare avsnitt så finns det en länk i beskrivningen till alla tidigare avsnitt. Glöm inte att prenumerera på kanalen så missar du inga videos i fortsättningen. Glöm inte nu att köra försiktigt och hålla avstånd.